play times on the adversary series today, guys. So basically you can do this mode in GTA, you get 3 times the money for this. It's pretty fun mode. So I'm just gonna play this for like 10 minutes in this video or something, maybe 12 minutes. And yeah, so just watch the video and enjoy it. And put in a like and subscribe if you're new to the channel. And I see you later. Let's go. Håller på att rekorda lite, jag spelar ingen musik. Men... kan du kicka någon för att prata engelska? För jag spelar in en kort video på Adversary Mode. Jag tänkte göra en sån här video bara med 3 gånger pengarna. Informera GTA-communityt. Just for the fun, you know. Random videos är rätt kul och roliga att göra ibland. Det är bara så här random gameplay. Lite snack. Jag har ju bott i USA så jag har mode fan. Jag var bättre på engelska när jag bodde i USA än... jag var typ som en... vad säger man? Någon som bodde där. Jag var bättre på det än matte. Bättre än det på matte, vet du. Nej, men... nej, man blir bättre på engelska om man bor i USA, helt klart. Testa att flytta till USA och bo där i 3 år, då kommer du ha bra engelska. Vare sig ni vill eller inte. Det är lite amerikanska, är lite annorlunda också. Jag pratade skolengelska när jag var där och de förstod inte vad jag sa typ. Så... svenska engelskan är lite så här mer skolengelska än riktigt amerikanska typ. Där har de dialekter också i USA, det har de ju inte svenska skolböcker typ. För i USA, varje stat är som ett eget land, så det finns ju dialekter i alla stater liksom. Det är ju typ 51 jävla länder. De är svärdiga på det. Nej, men det är många, som sagt. Så det blir ju ett land i för sig, typ, på andra stat. Grattis! Vem var det som förlorar? Jag vet inte var jag ska någonstans. Ska jag hit? Ja. Det är en fördel när man åker truck att man vet inte. Oh my gosh, I'm gonna blow up, I'm gonna blow up. No! God. 12, sista fyller du år idag. Jag hatar matte. Ja, matte. Alltså jag har faktiskt ekonomi på högskolan, men jag valde det bara för att jag ville veta vad ekonomi är. Typ. Jag tyckte matte aldrig var någon höjdare för mig. Jag tyckte det var så här halvdan typ. Men jag tyckte ekonomi och IT var bra att kunna. Oavsett i livet så. Därför läste jag massa mattekurser. Men så länge man lär sig det praktiskt så är det rätt kul ändå. Jag måste ha ett syfte med matten, annars ledsnar jag. Jag tror att när jag gick yngre i skolan, så, alltså lågstadie och högstadie och sådär, och gymnasiet, då läste jag liksom matte bara för att... jag vet inte, jag tyckte jag hade inget syfte för det då, kändes det som. Det var lite tråkigt, men sen när man läste i tillämpare, då är det lite roligare. Men idrotten var väl roligare i alla fall, så kunde man. Gillar du matte och så vidare, men det är nog bra det. Matte är rätt skönt att kunna ändå, det är ju liksom... mycket i livet bygger ju på matte, alltså... om man ska hårdra det, oj jävla. Kan man matte så är det rätt bra ändå, alltså i ta det fram liksom så. Maximilian, jo jag vet. Men jag säger alla vid YouTube-namnen, för jag kommer liksom aldrig ihåg. Det är svårt att komma ihåg namnet. Tjenare Tels, vad händer? Jag vet inte. Vi håller på att köra races. Det är 3 gånger pengarna. Jag spelade in en video. 3 times the money, vet du. Ja, har du Babel? Vi syns. Tack så mycket. Det här var jävligt kul. Kommer du ihåg de här Tels, de här moden? De är fan sköna alltså. Vi måste pusha in den i sidan dock, tror jag. Annars kommer han nu. Ja, den där trucken är fan som jag har.
Åh, oh, fuck. Oh, fuck. Vänd åt det hållet. Ja, så är jag, så är jag, så är jag. Det är bra. Nice, klarar han sig ändå alltså. Nu har vi chansen. Bra. Den sitter upp i krysset. Nej. Pusha honom. Kalla mig Maxi, ja. Ja, Jon Sepon kan invita nästa, för det är han som är host. Jo, oh, ni har. Nice. Kom, gosh. Oh my gosh. Det är så jäkla... Spanska, jag läste en 5-poängskurs faktiskt i... Jag bodde i USA där också. I had too bad guys, I didn't get a win, but you get a lot of money. I lost this thing and I got 27 grand for this. So it's a really good mode. I'm gonna show 5 more minutes and then I'm gonna cut the video. It's actually 3 times the money right now, guys, so it's really good to play this right now. John Cipone, kan du kicka en random och ta in Tabs och... Eller 2 stycken och ta in Tabs och Sisse? Om du vill, alltså. Fan, det är John Cipone som är host, alltså. Man kanske kan göra det nu om man tar closed och så bara kicka en 2 randoms, alltså. Om inte de känner, om inte Fluffy och Saponin känner dem. Jag har ingen aning. Nu ska vi se då. Jag vet inte om han kommer att kicka folk som är inne dock. Lol. Nu blev Sisse förbannad, Cipone. Lol. Cipone, han vill verkligen inte invita dig alltså, Sisse. Undrar om han känner de här Cipone. Känner han Vrong Feung? Lol. Jag tror 1-1 plus 1 är 2. Ja, men den är det. Måste göra en daily objekt i också. Ah, oh, shit. Är det så? Var de nere servrarna igår? What? Johnny Boy. Jag vet inte. Du får fråga han. Kicka nästa. Han vill kicka nästa, säger han. Så han kommer att kicka nästa. Så. Nästa kan du göra. Verkar som. So this is a new race in this series, guys. So I don't know what you do in this one. Seems funky. Oh, it's the bus. It's the bus. So I need to defend this bus to get a lot of cash. This is the party bus. Party. As you can see, Gula Faran is here as well. He's driving the car. And he's very, very good driver. Very good driver. And now some Stephen Poe, Pro Poe, comes and trying to fuck him up. I'm not gonna swear in this video though. This was a hard mode because this truck is not good. I think we're gonna lose again, guys, but yeah. Maybe not. I'm 4 against 3, what? Oh my god. Är det just min? Ja, men... Fan, du beter dig bättre än vissa som är 15, tänkte jag säga. Nej, 13 var det. Snabeln, han är bara 13 och du beter dig bättre och du är 9 år, alltså. Det är helt sjukt, alltså. Det är helt sjukt, alltså.
Jag är 5 och sist är bara 5 och han beter sig bättre än en viss snabel. Helt sjukt. Helt sjukt. Fyller du till igen, nu fyller du då. When are you feeling your... Ja, men nu måste jag vinna den här, för nu känner jag att jag vill ha lite cash. Let's go, I want to win this guys, because I want the cash. We are 4 people versus another 4 people, so we can do this. Schnabel babel. 50 juli, okej. Okay. So let's see guys if we can win this. I want to win this so we can get a lot of cash. Still you get a lot of cash in this mode guys, so if you even lose you still get a lot of cash. So it's really nice. Now we have Putipu in front of us. I don't think he can drive. Okay, I could drive. What the heck. Okay guys, I need some support here. Ah, bro, nu kommer Wisey Dicey. Wisey Dicey comes. Oh yes, he going for it. Good job, Wisey Dicey. Oh, yes, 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 yes. Boink! Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Oh fuck. Oh, thanks, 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 thanks. Oh, oh my gosh. Close. Nacho Kingen, eller vad? Är du polar med Nacho Kingen? Nice. Oh! Dead Holt guys, that's what you want in this game. You want the Dead Holt. Then he can't, now he's basically... Now you can see he's basically gone. If he doesn't pull out of it very fast. He's gotta go forward, otherwise it's gonna basically... Yep. This guy is toast. Or maybe not. Yes, yes. Yes, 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 yes! Bye bye! That's how you do it guys. So if you're playing this mode, this is how you do it. You basically cram up on him and then you're like, he's gone. He blows up. Om du undrar varför jag pratar engelska så håller jag på att spela in en liten video. Varför fick vi sämre betalt den här? Förra fick vi så här 40 000 typ. So yeah. I don't know how much we're gonna get in the end. If we win like 2 more we maybe get like 40. 40? I don't know. 40-40 maybe. Vilka språk kan jag? Jag kan engelska, svenska och lite spanska. Mima, Jam och Glenn, det är typ, jag heter Glenn typ. Och det är Dandere, Sweden. Det är typ, jag bor i Sverige. Suecia kanske det heter på spanska, jag vet inte. Men jag tror jag lärde mig faktiskt 3 saker när jag gick på den där 5-poängskursen i spanska. Jag var inte där så jäkla ofta. Jag låg mest vid poolen och balan när jag bodde under det året jag studerade på universitet. Min spanska lärare var väldigt nice och han tyckte verkligen lära mig spanska och jag bara ah. Tjena Lunkan, är det bra eller? Det här, this is not good guys. This is what you don't want when you play this mode because now I'm stuck. I'm stuck listed. Nej, här ska jag cutta videon där. Jag ska göra en till då. Man får ändå, you still get like 5,000 guys. I lost this and I get 5,000. So the money is so good. Ja, jag vet. Man, om man inte uppehåller sitt språk så blir det så. Så det är samma med engelska och sånt också tror jag. Om man inte pratar det mycket så blir det så. Men engelska, det lär man sig ändå från grunden. Alltså det lär man sig ändå tidigt i Sverige. Så jag tror det ändå, det kommer man alltid ha med sig. Det är ju på filmer och sådär hela tiden. Men så här, spanska och franska och sånt där liksom. Om man bara läser det som du gör. Då måste man ju så här, hålla efter det. Liksom. För annars tror jag som sagt man glömmer det rätt. Det bästa är ju att bo i ett land för att lära sig språk. Så är det ju bara. Man ska bli tvingad att lära sig ett språk och då ska man egentligen bo. Så bor man i Frankrike under 3 år, då kan du nog franska flytande förmodligen. Eller typ spanska. Bor du i Spanien i 3 år så, och verkligen umgås med någon som bor där då. Då tror jag liksom, då lär du dig väldigt. Den här är Fluffy bara också. What's cooking?
Oh yeah, baby. You're going down, baby. I got you. Oh, oh, look at that, boys. That's how we do it. We are victorious. So, that was the video, guys. Enjoy, like, subscribe to the channel. Let me know if this is good stuff. If you want to see, like, random, like, this gameplay when I do this. For example, this was 3 times the money. So, peace out. Tell me pretty lies. Look me in the face. Tell me that you love me. Even if it's fake.